Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi gå igenom bland annat den här högen. Jag tänkte att vi skulle göra en traditionell sminkhaul för att det var så himla länge sedan. Jag brukar inte göra det för att jag brukar vilja, jag köper ofta saker som jag skulle vilja använda ganska omgående och sådär. Men nu har jag lagt lite på hög för att jag har haft så himla mycket med alla adventskalendrar. Och nu när de är över så tänkte jag att vi ska köra en traditionell sminkhaul. Jag har köpt i stort sett allting utav det här själv. Jag har fått några saker i pressutskick. Jag ska försöka komma ihåg och säga vad det är, men jag brukar glömma så jag ber om ursäkt. Men ingenting är sponsrat eller så, men några saker jag har fått hemskickade. Det mesta av de här sakerna köpte jag nu när Sephora hade 20%, de hade typ så här medlemsdagar. Och då passade jag på att beställa lite. Så annars så tänker jag bara att vi kör igång. Och det första som jag har köpt som kom hem i veckan, men jag har ju legat hemma och varit magsjuk, så jag har inte hunnit leka med den, är det här. Det här är Tati Beautys nya palett. Och I am excited. Alltså det här är en av de finaste paletterna jag redan äger. Jag har inte hunnit leka med den här överhuvudtaget, men jag planerar att göra det imorgon i inspelande stund då. Jag tänkte att ni skulle få se hur den ser ut. Så här ser den alltså ut, jag är löjligt taggad. Det kan vara så att den här redan är uppe på min kanal när ni ser den här haulen. Och då är det så, då lämnar jag länken till den videon här uppe någonstans. Jag kan också meddela om, nu tog inte jag fram den till haulen, men jag har köpt en till sån här. Så det finns nämligen en som kommer gå till en utav er. Jag vet inte riktigt hur jag ska tävla ut den, men det kommer en tävling där ni kan få chansen att vinna er egen sån här. Så den är mest taggad på, den ska jag lägga bort här borta så att jag inte råkar ha ner de här på golvet. Det var alltså en av de första sakerna som jag köpt. Med min del, för jag beställde en, en till mig, en till er och en till min chef Emma. Så, eller nej, hon är inte min chef längre, min gamla chef Emma. Varje del blev 683 kronor. Så det var vad en palett kostade då. Nu kör vi vidare. Den här har jag inte köpt, Fredrik vann faktiskt det här i en tävling på Facebook och sen fick jag dem av honom. Det här är ett brushset ifrån märket Luxy och det här är deras Luminous Eye Set. Och det här är ett litet tag sen, men jag, jag slängde iväg dem, men jag har inte hunnit använda dem någonting så jag tänkte jag tog med. Det är 3-4 stycken ganska små eye pencils som jag är löjligt taggad på att testa faktiskt. Ska vi se här, de är fett fina. Så de är jag taggad på att testa. Det här är alltså Luminous Eye Set från Luxy. Supertaggad. Luxy finns ju numera på Lyko. Jag lämnar ju alla grejer som jag kan hitta med reklamlänkar nere i beskrivningen. Ifall ni är sugna på att hamna någonting så kan ni stötta mig där. Men sjukt fint set, så det är jag taggad på. Sen kommer en grej som jag har fått hemskickat då, som också kanske en video ligger ut, annars kommer det jättesnart. Det här är Make the Makes nya ansiktspaletter. Jag ska visa dem här nu en och en. Oh lord alltså. De här ser, kolla här. Det här är alltså Berry. Det här är alltså Berry-varianten. Det är 3 stycken bakade produkter i den. De heter Face Palette bara, Skin Effect, All Over Face Luster, Defined Glow. Det här är, tror jag, en dupe på, jag ska visa i den andra också. Det här är Apricot. Alltså. Jag tror att det här är dupes på Hourglass och jag har ju flera Hourglass paletter. Så jag tänkte att jag skulle göra en video där jag testar den här vid sidan om Hourglass. Så det kommer väl om det inte redan finns på kanalen redan då. Så de har jag fått från Make the Make. Sedan tappade jag precis den här i golvet, men det här är Body Shops senaste highlighter och den är så jävla fin. Jag har köpt en sån här till er också, för jag köpte den när jag slutade på jobbet. Innan jag slutade jobba på Body Shop. Nu ska vi se. Eller den ena köpte jag faktiskt efter att jag slutat. Men skitsamma. Nu ska vi se här. De här är så jävla fina. Alltså löjligt fina. Och nu slängde jag ju min i marken då. Så den har liksom inte gått sönder. Men den har liksom lossnat. Den här, själva den här. Så jag får se om jag kan limma på den här någonting då. Men ni ska få se hur fin den här är. Okej. Okay. Är ni redo? Alltså kolla. Har ni sett något finare i hela era liv? Jag vet inte fan alltså. De är så galet fina. Så ni ser här att mina liksom lossnat i den här. Så jag får göra någonting åt det. Sjukt fin i alla fall. Så en sån kommer också kanske i en kommande tävling snart. Så jag köpte den till er för att jag visste att jag älskade den. För jag har ju använt den när jag var på Body Shop liksom. Sickening hörni. Så en till er och en till mig. Den här ska jag lägga i er högen. Sedan fick jag lite grejer från Bare Minerals. Det här är deras Bounce and Blur Eyeshadow Palette fick jag först. Och den här tänkte jag, gud vilken fin. Sen öppnade jag den.
och vet inte riktigt vad jag tycker. Alltså jag vet faktiskt inte det. De har ju grymt snygg packaging. Alltså den är så här mattsvart, slik som fan. Men alltså lite besviken är det. Alltså den enda tjejen som jag dras till är egentligen Cranberryn här i mitten typ. Så jag vet inte riktigt, Bounce and Blur. Den har fått väldigt bra recensioner, såg jag på nätet. Jag tittade på utrikiska recensioner. Alltså på Formulan, men jag vet inte. Sådär. I det paketet så fick jag också deras Bounce and Blur Blush. Och den här fick jag i färgen Mauve Sunrise. Och den här däremot. Den här. Här tror jag att ni har mig. Det här är alltså en, jag har inte rört den än, men jag skulle kunna göra det nu. Ja, precis. Det här är en sån här, ni vet nästan lite. Har ni testat Colourpops, oj. Ska jag se här då, jag lägger den här då. Oh, vilken fin färg. Har ni testat Colourpops Super Shock Shadows? Alltså att de är lite som en gelé nästan, fast det är ett ändå puder. Förstår ni, en väldigt, väldigt konstig grej. Gud, den här var jättefin. Alltså verkligen jättefin. Den där måste vi ju testa lite mer liksom djupgående på kinderna. Så den hade jag också fått hem. Sen har jag beställt två stycken nya svampar från Hiccup. Gillar verkligen Hiccup svampar. Det är inte min absoluta favorit, men jag tycker att det är väldigt prisvärt. Och det är två stycken svampar i den här. Det är den lilla busen, som jag gillar bäst av dem. Och den store, vanliga liksom. De kostar just nu 95. Jag har också en rabattkod på Hiccup som jag inte vet om den stackar, men om ni handlar på Hiccup så kan ni använda den. Jag tror att det är 15 Maggie, tror jag det är. Super, det har jag i alla fall beställt från Hiccup. Sen var jag ju då på Sephoras 20% grej då, och då köpte jag bland annat det här kittet ifrån Milk Makeup. Det här är ett litet tag sedan, men jag har inte hunnit leka med dem överhuvudtaget för att jag har haft ett stressigt liv. Jag ska ta ut den här så ni ser. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grejer ifrån Milk i ministorlekar. Den enda som jag har testat, och det har ni undrat hur det gick, så jag kan säga det, det är den här då. Och det här är alltså Cooling Wateret. Tycker jättemycket om hittills. Så det ska bli jättekul att testa mer Milk där. Och det är alltså Hydro Primer där, en återfuktande primer som är lite klibbig. Cooling Wateret då som är återfuktande. Vattenmelon serumet eller toner. Jag kommer inte ihåg vad vattenmelonen var. Nu ska vi se. Det står såklart inte på produkten. Man ska inte göra det för enkelt för oss. Det kanske står på den här lappen. Vi ska se. Ja, det är ett serum är det. Och sen är det en minimaskara då, deras Kush. Som jag inte kommer bry mig om, för att jag har ju alltid fransar här. Och sen är det mini matte bronzer och en mini highlighter. Och en glow oil. Så att den här är jag sjukt taggad på. Jag är lite sugen på kanske att göra en egen video. I alla fall en Instagram video. Men vi får se hur jag gör. Men jag är sjukt taggad på den i alla fall. Sedan köpte jag också då på den här rean någonting från Tarte. Och jag är ju inte the biggest fan av Tarte. Alltså har aldrig varit. Jag vet inte. Det, ja. Nej. Lite små skandaler du vet. Jag blir bara lite småirriterad. Tråkiga. Liksom, ja men tråkigt märke, men de här, här ni, hade de i. Det här är alltså deras julkollektion. Den här kostade under 500 spänn. Och det är 3x3 blush slash highlighter. Jag orkar inte slita upp alla och visa er, men jag kan visa er hur en ser ut. Nu ska vi se. Nej, det gick bra. Jag visar väl alla va. Okej. Det är bra, den överlevde. Så okej, först ser de ut så här då. Det här är en utav triorna då. Och så kan man liksom, är första ett lock eller? Okej, första är ett lock med en liten spegel, sött. Och så är det en highlighter då. Och sen är det ett rouge, och sen är det ett rouge. Så här ser liksom en ut då. Så där är den första, lite mörkare varianten av den. Alltså gunmetal, beautiful. Jag visar väl allihopa då. Sen är det då den första, oh lord. Highlighter. Och åh, jag har inte sett, jag har inte tittat på de här sen jag köpte dem, och det är någon vecka sen nu. Oh lord. Åh gud, det är en highlighter, ett skimrigt rouge och ett matt rouge i varje tror jag. Oh lord. Oh no. Den här ni, kolla vad fin. Jag ska bara ta ut de här. Kolla. Ja, så den här var sjukt värt för priserna. Så de här är jag löjligt taggad på, och det är alltså då 9 ways to shine cheek wardrobe. Och jag tror att alla dessa är limited edition. Löjligt taggad på den här i alla fall. Det måste jag säga.
kartongen slängde jag åt helvete, så den får väl bo på golvet nu då, antar jag. Sedan ska vi se, har jag lite ifrån Boxum. Jag har bland annat 3 stycken läppstift ifrån Boxum, och det är i färgen Goddess, Powerhouse och Doll Dreamer. Och det här är deras nya Full Force Plumping Lipstick. De här ska ju tydligen vara löjligt, löjligt bra. Sen har jag också från Boxum deras Boss Babe Betty. Så här i efterhand så önskar jag att jag hade köpt Berry-varianten. Alltså de har släppt 2 paletter, men den här. Ni som älskar nude eyeshadows kommer dö nu. Så håll er hårt. Ring 112 i förtid. Förbered er. Jag ska ta bort den här först. Är ni redo? Är ni redo? Alltså, vill ni inte dö nu? Dog ni nu? Knacka på skärmen om ni överlevde. Alltså, det här är hur en nude palett ska se ut. Så den här måste vi absolut göra någonting med här på kanalen eller så. På grund av helt jävla sinnessjukt. Fucking fin alltså. Utan att ha testat formulan, så är det en av den finaste neutrala paletten som jag äger. Just saying. Sen köpte jag för ett tag sen. Det här är NYX Bear With Me Hemp Primer. Och den här köpte jag... Var det Josefin? Det måste det vara. Josefin från Josefins smink. Henne köper jag. Säger hon att saker är bra, då köper jag det. Det här är Hemp Bear With Me Radiant Perfecting Primer. Mycket taggad på denna. Tänkte testa den i morse och sen kom jag på att nej, jag väntar tills haulen. Så den här är jag löjligt taggad på. Jag gillar att det står Radiant Perfecting Primer. Jag är excited. Några har sagt att det här ska vara en dupe på Hydra Gripper ifrån Milk, som jag nu också har då. Så vi får se hur det blir. Sen har jag 2 av de nya paletterna ifrån NYX. En har jag köpt och en har jag fått. Så det var ju tur att jag fick den som jag inte såg. Den här köpte jag från Look Fantastic och den här fick jag hemskickad. Wow. De här ser jättefina ut, supertaggad. Det är Dark Mystic och Midnight Orchid. Löjligt taggad på att testa båda. Vi får se lite i vilken uppställning. Vill ni se en video på någonting, så vet ni att ni får lämna en liten kommentar. Annars så får ni se det som det kommer. Och när jag fick grejer där från NYX med, så fick jag ju... Var det här bara 4? Jag fick för mig att jag fick hem 6. Ja, 5 var det nog. En gömde sig. Det här är från NYX då, deras nya Lingerie Push Up. Och jag har fått de här i färgerna. Nu ska vi se här. Bedtime Flirt, French Maid, Push Up, nu ska vi se. Embellishment och Exotic. Så jag kommer nog inte behålla alla, tror jag, för jag behöver inte 5 nya nudes. Men de här ser sjukt fina ut. Löjligt taggad på dem, så dessa, de kommer jag testa nog kanske väldigt, väldigt snart faktiskt. De är löjligt taggad på. Sedan var jag på MAC och köpte lite från deras julkollektion. Jag vet inte varför jag gjorde det här. Det jag var inne och skulle köpa var den här. Det var den jag hade lagt undan på NK. Det här är MAC, nu ska vi se, Spellbinder Shadow. Och det här är i färgen Swing on a Star. Och oh lord. Så jag ska visa hur den ser ut. Men alltså den här, jag har ingenting i min kollektion som ser ut som det här. Men, alltså för det första, förpackningen, dör ni inte, kolla locket. Jag dör. Det är lite svårt att visa, det här är som ett löst pigment fast det sitter i en sån här, ni ser ju bara här, kolla. Oj, nu ska jag visa er. Okej, för det första. Oh sweet baby Jesus, hörni. Ska bara ställa ner den här. Är ni redo? Jag lägger den här bredvid råset. Alltså, har ni sett? Det är som en holographic variation av blue brown pigment ifrån MAC. Alltså jag kan inte beskriva den här. Jag är så löjligt taggad på att sätta på den på mitt öga. Alltså de är så jävla fina. Oh! Bara förpackningen. Men jag är glad att jag höll mig till en, för att det har ju blivit en del annat på senaste. Men från MAC så köpte jag också ett utav deras kit. Nu ska vi se här, jag ska ställa... jag ställer väl korgen här så länge då. Jag köpte ett kit, och jag kan väl plocka ut den härifrån. Det här kom i en sån här liten söt necessär då. Och i den här lilla necessären så kom det
2 stycken glitter eyeshadows, alltså liquid eyeshadows som jag inte har testat innan, och det är i färgen Beam Time och Flash and Dash. En utav dem var limited edition tror jag, och en är från deras original. Och där är det också deras 2 stycken Dazzle Glass ifrån MAC, och då är den vita typ limited edition och den bruna typ är stående hos MAC. De här var jag taggad på. Jag har ju verkligen börjat gilla läppglans, vilket är helt sjukt för jag har alltid hatat läppglans. Men jag var därför var jag taggad på att köpa den här. Så det var det jag köpte ifrån MACs julkollektion. Kommer kanske springa in på NK och köpa någonting mer. Men det får i så fall bli lite senare. Jag köpte ifrån NARS också nu när jag var på Sephora 20%. Jag kan inte uttala detta. Copacabana. Copacabana. Det blir bra. Copacabana säger vi. Det här är ett bronzerstick. Jag ska visa er hur den ser ut. Som alla säger att jag borde testa. För att jag har ju verkligen börjat gilla krämprodukter också. Glossy och kräm. Jag gillar ju inte att det är så mycket packaging va. Så här ser den alltså ut. NARS stick. Och nej. Just det, jag skojar bara. Det här är highlighter-sticket. Det var det jag skulle säga. Det går bra nu. Jag har också köpt ett bronzer-stick, men jag hittar det inte. Det ligger här någonstans i min lägenhet, men jag hittar det inte. Jag köpte det samma dag som jag köpte det här, och det är ju inte i Copacabana, utan det är ju i, du vet, den färgen som alla har från NARS i Laguna. I Laguna. Så den har jag också köpt, men jag vet inte var den är någonstans. Och det kan vara så att jag helt enkelt glömde den i butiken, för att jag tror inte att jag har sett den här hemma. Och i sådana fall så blir jag jätteledsen, men shit happens liksom. Men det är i alla fall Copacabana där. Sedan så har jag fått hemskickat ifrån Linda Hallberg Cosmetics deras nya Fusion Kit. Och ni vet att jag älskar Linda Hallbergs crayons. Just nu förvarar jag dem så här med lite andra eyeliners. Inte alla jag har, men det här är de som jag använder mest. Och det är i ett sånt där fancy pants. Det här är de crayonsen som jag äger mest. Och ni ser ju vilken som dominerar i mitt liv. Och det är ju i stort sett bara Linda Hallberg Cosmetics här i. Jag gillar verkligen de här från Marc Jacobs också. Men de här, och jag älskar det. Och nu har jag alla. Eller jag, det är några som jag har tagit slut på. Kan ni förstå det? Och de måste jag köpa nya på. Men det här är alltså de nya. Och det är Delighted Mood, Altair Flash, Vega Flash, Guilty Mood och Cap Flash. Och de kommer ni definitivt att få se här på kanalen. Sedan köpte jag inte det här, för de här fick jag hemskickade. Det här är Kix Holiday Collection 2019. Och jag trodde att jag skulle få hela kollektionen, för att jag brukar, det är lättare att göra videor sådana här saker, för ni vill ofta se hela kollektionen, men jag kanske springer och köper resten av kollektionen själv. Men det här är i alla fall paletten, och jag älskar ju de här, formulan brukar vara helt fantastisk på de här, den här typen av uppställning på paletter. Kan jag få någonting att verktyga med? Behöver min pinsett, ni som har sett adventskalendrarna vet. Kliar. Så att det här är alltså då julkalendern, julkollektionen ifrån Kix. Så paletten ser ut som utsidan, fucking gorgeous. Och paletten inuti ser ut så här. Jag är löjligt taggad på den här skuggan som heter Starstruck. Men den här ser ju jättefin ut, lite annorlunda mot de andra men fortfarande väldigt neutral. Så den är jag såklart jättetaggad på att få leka lite med. Åh, oh, den här skuggan är från MAC alltså. Oh lord, I love you, I wanna marry you. Sedan är det också en Midnight Bronzer. Och jag tittade på den lite snabbt när jag fick hem den i veckan. Jag vet inte, jag ska givetvis testa den då, men det är någonting med undertonen som jag tror att den inte kommer passa mig så himla bra. Men förpackningen är ju jättesnygg i år, och allting har de gjort jättebra. Det är bara det att jag är lite osäker på om den här färgen är den enda de har släppt. Varför släpper man i så fall en bronzer? Men det kan ju bara vara så att det är den här de har skickat till mig. Och då kanske det finns en bättre färg, jag vet inte. Jag tyckte inte om den färgen så mycket, men vi får se när jag testar den på ansiktet. Jag har också köpt en concealer ifrån Barry M, och det här är All Night Long Full Coverage Concealer, för att det är så många influencers, framförallt mina brittiska nya favoriter, som pratar om den här. Så den beställde jag när jag beställde från Look Fantastic sist. Just det, jag köpte också ett läppstift ifrån MAC när jag var där, och det här är ett utav de finaste läppstiften MAC någonsin har gjort tycker jag. Det här är MAC's Viva La Glam, eller Viva Glam Collab, där hela, alltså vinsten då för läppstiften går till AIDS-forskning. Och det här är alltså ett satin lipstick, och det kommer då i den här ikoniska med lite röd text liksom. Det här är en av de finaste i alla fall som MAC någonsin har gjort, och där är Viva Glam 2 och
hur jävla fin. Jag älskar också Macs läppstift luktar. Så den köpte jag också när jag var på Mac. För att jag är en svag person. Som inte behöver fler läppstift. Och de två sista grejerna som jag köpt. Har jag verkligen velat testa varje dag sedan jag köpte dem. Men jag har hållit mig för jag ska göra någonting ganska kul med dem. Om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har inte bojkottat Huda Beauty. Men jag har inte heller handlat från Huda Beauty på, jag gissar nu, 2 år ungefär. Sedan Desert Dusk kom ungefär. Jag hade min Desert Dusk palett som för övrigt är min favoritformula på ögonskuggor. Det bara är så. Jag kan inte hitta en annan formula på ögonskuggor. Inte färgmässigt men formula som jag älskar mer än Desert Dusk. Men jag har inte gjort det för att det har varit massa små skandaler. Jag tyckte att det har varit lite så här fat shaming, lite så här, ja men du vet, bara allmänt som inte jag har varit så pepp på. Men jag tycker verkligen att de har ändrats. Och om någon tycker någonting annat så do tell. Jag är absolut inte den som är den. Men jag tycker bara att de har ändrats. Så jag har köpt två saker från Huda Beauty som verkligen jag har velat ha länge. Och det är Easy Bake Loose Powder i färgen Pound Cake, som alla använder på hela internet. Och deras Tantor Contour och Bronzer Cream, och den köpte jag i Fair. Och de här är jag löjligt taggad på. Vill ni se hur de ser ut inuti? Bryr ni er? Ja, ni är ju här fortfarande, så att det har ju bara gått 22 minuter eller något. Nu ska vi se här, så det kommer en as classic kartong, älskar. Och så kommer den då i en så här fyrkantig burk. Färgen ser fenomenal ut. Jag är riktigt, riktigt taggad på den här. Så det är alltså pudret då. Och sen är det den här, det kliar här lite på min läpp. Och så är det då den här kontorgrejen då, som alla tjatar om. Och alla målar alldeles för mycket ansiktet av på Instagram. Och det kommer jag också göra, för jag vill vara en av alla Instagrammers. Nu ska vi se om jag kommer in i den här bara. Ja. Den här har ni säkert 6000 gånger. Den kommer i en sån här fyrkantig låda. Jag gillar verkligen att de håller vid samma tema. Så den ser alltså ut så här. Oj. Den här var ju en sån grej nu dock som jag störde mig på. Hur de marknadsförde den här, typ så här. Går ner, ser ut som att du går ner i vikt, bla bla. Och man bara, aah, jag är så trött på er. Men, fuck it. Låt mig vara tjock i fred. Men, jag föll för det i alla fall. Så jag är löjligt, löjligt taggad på dem. Som ni förstår, handlar alldeles mycket smink. Nu får det fan med vad. December får bli lugnare. Men det är inte december än, så vi kör på det. Oh, vilken lång hal. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att titta på. Ha en fantastisk dag. Förhoppningsvis så ser ni mycket av de här eller på kanalen snart. Är det någonting speciellt ni vill se? Glöm inte bort att lämna en kommentar nere i kommentarsfältet. Så fixar vi det. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera. Ses vi igen. Hej då!